Inte en gång till. Vad ska jag ha? Jag har ganska mycket att välja på. Vi har toast. Vill du ha lite socker så har du där. Chokladkex och lite bulle och så har du smörgåsar där. Vad ska jag ta? Ta en kaffe. Vill du ha lite kaffe då? Ja, jag tror jag tar kaffe. Vill du ha svart kaffe? Vill du ha cappuccino? Vill du ha espresso, kaffe latte? Mamma ska hämta det. Svart kaffe. Då ringer du mamma. Jag tar vanlig svart kaffe. Okej. Vem är du? Ja. Vem är du? Simon. Okej. Så du. Varsågod. Varsågod. Bra, inte du några lektioner då? Nej, jag har en lång rast nu. Jaha. Kan inte du hänga med till min lektion då? Jo, visst. Vad ska du ha? Jag är engelska nu. Bra, då går vi dit. Ja, det gör jag. Känner er det bara? Ja. Nej, jag ska åka till Jönköping. Fan vad kissnödig jag blev. Ska jag gå på toa? Ja, det tycker jag du ska göra. Vad fan, vad är du här? Det är du. Vad fan? Ska du med hem? Jag skiter i lektionen. Det är ditt val. Hörde inte ens hennes fotsteg. Vart tog du vägen? Du är tillbaka! Jag finns när du behöver mig.